Ebba, nu går det här du till. Åh, gör du för en jävel? Alltid. Ska dra en kvicka i huvudet på den? Nej, ta en cigarr istället. Nej, det får jag inte. Jag ska fotas för det. Ja, ska fotas för det. Håller på att filma när det hackar. Oj, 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 sitter jag här och gör bort med Krakow. Här kan man inte säga ballen står där. Det är helt omöjligt. Om man tittar på den, man... Vad säger han för någonting annat? Kuken står! Ja, det är väldigt fin käft det här. Det kan vara så att det går käft ner på helvete. Ja. Och man hör dessa skådvagnar döna förbi. Det är som värsta amerikanare. En polsk amerikanare. Det är från leken.